heter Clara Kullqvist och jag arbetar som bobbinare här på Kristianshamn. Här nere så lever jag riktigt många olika typer av uppgifter. Aviser och magasiner där ska inbindas. Och så har jag många privata kunder där kommer. Alltså bogsamlare där har sin ynglingsbö de får bundet in. Ja, men det jag ska lave idag det är inbindning av någon magasiner för ett designbyrå i Stockholm. Så det står när man kommer in i deras entré. Och det är en lite tjock uppgave för jag måste själv välja färgerna till det. Den här, tänker liksom tapetet är lite brunt så vi har gett ett brunt försats för att sen pröva att finna ett grönt omslag. Jag har sådana försats som det här tänker passar rätt gott. Det är ett rätt dejligt, dejligt papper som det är rätt nämt att arbeta med. Och så ska det vara rimligt slidstarkt också, för det är ju där man öppnar bogen hela tiden. Så det jag ska göra nu det är att skära bogen. Jag blev utdannad på Nørrebro på ett bogbinderi där dessvärre nu är gått i konkurs. Och det är ju lite det där är en branschig stor förändring. Det är inte riktigt någon där öppnar, men det har varit riktigt många där har luckat genom de sista par år. Men det går rätt gott för mig. Jag har riktigt mycket att leva och jag är verkligen glad för mitt arbete. Ja, nu ska jag så finna färgen jag syns passar till det här omslaget. Jag tänker den här den rammar så rimligt gott det där är på bilden, så det är den jag väljer. Alltså jag prövar ju att vara traditionell. Alltså jag vill gärna lave ett gott kvalitetsanverk och det innebär ju att man som följer traditionen. Men jag prövar ju ellers att få det till att överleva idag, det här handverk. Och då har man ju också en lite mer modern tillgång till det. Jag kan faktiskt rätt gott lide att arbeta. Alltså jag har det har blivit bättre nu men de första 5-6 år så jag har haft någon riktigt lång arbetsdag. Jag har inte riktigt haft någon weekend eller sådana ting. Ja, det ser fint ut. Det är ju en nischbransch som kommer till att överleva. Det är jag helt säker på. Bogen är här och Kindle och iPaden den är här också. Det finns liksom plats till det. Men det är helt klart en nisch nu än vad det var för 50 eller 100 år sedan. Jag tänker att det är en god, alltså jag har en god framtid i det här fag. Så är bogen färdig.